vänster till kocken. Vi kan sitta in och se på dåliga filmer. Vi kan sticka ut på stan och skapa nå minner. Det är samma för mig vad en vi två gör. Så länge du kan kasta den där typen in på dörr. Ja, yeah, vi på golf. Vi ska bada naka i soluppgången nu. Du och jag lovar dig allt med swipe och här. Ja, vi på golf. Vi ska bada naka i soluppgången nu.